Välkommen till Lindab Arena. Rögle har haft ispremiär för säsongen 2017-2018. Och som ni alla ser så har jag Ted Brithén vid min sida. Ted Brithén, ny lagkapten i Rögle, hemma i Ängelholm. Hur är detta? Först och främst väldigt kul att vara hemma igen. Det är härligt. Vardagen blir lite annorlunda och man kan träffa familj och vänner kontinuerligt. Livet blir lite annorlunda. Så det är roligt. Och vi får backa någon timme här nu. En och en halv kanske. Du står här innanför. Publiken väntar. Du kommer in sist av alla och får det största jublet. Beskriv det. Ja, det är speciellt. Man har varit här på läktaren i många, många år när man har varit liten och sett alla de stora killarna komma in på isen. De som är kanske härifrån bygden och sådär, och komma tillbaka till föreningen. Och då vet man om att fansen uppskattar det väldigt mycket. Man fick ju bra med gåshud och det var fantastiskt roligt med så pass mycket folk som ändå ville kolla på vår stappliga hockey här nu i början. Hur var skills competition och de första skären här ute inför folk då? Men nu har man hållit upp några månader från hockeyn, så man blir ju ändå nervös när man åker ut dit, även om man har hållit på nu i nästan 10 år. Jag tyckte grabbarna såg ändå rätt så bra ut, hade rätt så bra koll på puck och klubba och skridskorna satt där. Det ser ut att bli en spännande säsong i alla fall. Vad betyder det för dig personligen då att få vara här och få representera din klubb och som lagkapten? Jag tänkte faktiskt på det igår när jag satt i bilen. Jag var på väg ut mot Jonstorp och så satt jag där och så tänkte jag bara, tänk om farfar hade kunnat vara här nu och uppleva det här också. Han hade ju varit otroligt stolt efter alla år han har varit i klubben, och pappa får sitta på läktaren. Han har ju också fått vara någon stand-in lagkapten också på sin tid, så det är klart man känner väldigt stolthet i det. Det här är familjens förening rakt igenom. Ja, men verkligen alla på pappas sida har ju varit i föreningen i urminnes tider nästan. Sen så har min mammas familj blivit väldigt, väldigt involverade med åren vi har varit här också. Så det är bara roligt. Du kommer ju hit nu som nybliven guldmedaljör. Tar med dig allt från det och väl din bästa säsong i HV också under de 4 åren. Och till ett Rögle som hade en jättejobbig säsong. Och där man nästan surrealistiskt tittar ner på isen och konstaterar att det är ju en hel trupp nu. Ja, precis. Nu vet ju inte jag riktigt hur det har varit här förra året. Man har ju läst lite och sett lite och sådär. Det är en ny grupp i år och det är ingenting att tänka på vad som har varit. Vi ska göra den bästa säsongen som, förhoppningsvis den bästa säsongen som Rögle har varit med om. Vi har ett väldigt bra lagbygge, spännande spelare och väldigt mycket talang. Så det ska bli roligt. Vad är det för skillnad på den Ted Brithén som lämnade och den som kommer tillbaka? Ja, jag är 4 år äldre. Det säger ju bara det, säger en hel del. Man utvecklas hela tiden, och både som person och spelare. Man vet lite mer hur man ska ta hand om sig och hur man ska vara förberedd för varje match. Sen såklart har ju kroppen blivit starkare. Man har blivit lite bättre tekniskt sett och många sådana bitar. Ted, lycka till. Spring ut och skriv autografer nu, för det är det de väntar på dig. Ja, det ska bli kul.